Nu tar Magnus med dig igen för sig. Här är Magnus, han bidrar Magnus igen tycker jag. Han måste lösa stå ner där. Jag kommer inte att stå där. Nu känner jag inte det. Alltså det här är ju öppet, vi måste se på det va? Bara ett tag sinne. Ja, ja, ja. Ja då, det är bara ett tag. Men vi kan ju begränsa antal på gulvet samtidigt. Så vi har lite stycken. Ja, ja. Det är stycken. Vänner lite på så här.